Ja, polisens arbete mot hatbrott ska förbättras. Det lovade rikspolischefen igår och presenterade flera åtgärder, till exempel hatbrottsgrupper i storstäder och dessutom ett IT-brottscentrum. Och om just hatet som sprids via nätet, det ska vi prata om nu. Jag säger välkommen till Anders Lindberg, ledarskribent i Aftonbladet. Tackar. Dessutom säger jag välkommen till Paula Bieler som är riksdagsledamot Sverigedemokraterna och sitter i partistyrelsen. Tack så mycket. Anders Lindberg, du menar att polisens planerade insatser inte räcker. Idag så skriver du att problemet är att en stor del av näthatet sprids från miljön kring SD. Vad menar du med det? Alltså jag menar två saker. Det ena jag menar det är att Sverigedemokraternas retorik i sig är någonting som sprider hat. Alltså tapetserar man Stockholms tunnelbana med hets mot romer eller om man säger att muslimer är det största hotet mot Sverige sedan andra världskriget, då leder det också till att människor agerar, att ord leder till handling. Och hatretorik kan leda då till att människor bränner ner romska läger eller att man bränner ner moskéer eller att man skapar en allmän miljö där man drabbar just människor som hon vi hörde i intervjun här. Och det där är ett jätteproblem att samhällsdebatten blir så att säga så extremt polariserad och så hård mot minoriteter. Därför att vi vet av historia att när man börjar tala illa mot minoriteter, när man börjar hetsa mot minoriteter, då följer också handlingar. Det var den första delen. Och jag tänker att Paula Bieler, du kan få svara på det här direkt. Alltså, för det första så vill jag vara väldigt tydlig. Jag har ju läst ledartexterna och det talas om miljön kring SD. Och där vill jag vara väldigt tydlig. Att de som säger, bara vad man säger att man representerar SD eller står för SD, så behöver inte det betyda att man är sverigedemokrat. Sverigedemokratin är väldigt tydlig där. Vi står upp för de grundläggande demokratiska värderingar. Att man respekterar våra medmänniskor. Att man aldrig tar till hat, hot, personangrepp, våld som någon slags legitim argumentationsmetod. Det ska vara väldigt tydligt. Och alldeles oavsett om det är personer som vill smutskasta oss eller om det är personer som inte har förstått vår ideologi. De säger att de är sverigedemokrater, men de är inte sverigedemokrater. Det är de inte. Det kan man inte vara om man tar till sådana metoder. Anders Lindberg, vad säger du om det? Fast den andra delen av detta, det är ju just den här infrastrukturen Sverigedemokraterna har byggt upp på nätet sedan många år tillbaka. Alltså hatsajter, Facebookgrupper, olika chattar i de här Facebook-sammanhang, Flashback och så vidare. Där det sprids ohyggligt många såna här saker. Och det är ju, jag menar, det här är ju saker som också är kopplade till personer i Sverigedemokraternas riksdagsgrupp. Om vi tar Avpixlat, som är det värsta av de här forumen, som bland annat tidigare hade en instruktion på den här sidan om hur man skulle kunna gå hem till opinionsbildare och journalister. Alltså man uppmanade högerextremister att gå hem till misshagliga journalister. Den här sidan, det här tog de ner innan valåret. Den här sidan styrs ju från SDs riksdagsgrupp, från Kent Ekeroth, som sitter i Sverigedemokraternas riksdagsgrupp. Så att när Sverigedemokraterna säger att det här sker någon annanstans, då är det så att säga en förnekelse som jag tror, alltså den leder bara till att hatet fortsätter. Inte förrän Sverigedemokraterna klipper den här svansen så kommer det här hatet att upphöra. Förnekelse? Jag skulle säga att Aftonbladet själva har förnekelse. Sverigedemokraterna har ett medieorgan och det är SD-Kuriren. Vi har inga kommentarsfält för att vi vet att vi inte har resurser att kunna sköta god ton och moderera där. Där har ju exempelvis även Aftonbladet brustit. Vi kan ju se att även bland era kommentarer via Facebook så flödar hatet. För tyvärr så har vi ett väldigt polariserat debattklimat i Sverige idag. Men om vi tar då de sajter som vi pratar om här, till exempel Apixlat. Och där så är ju Kent Ekeroth, han är grundaren. Vi vet att varumärket är registrerat på en förening som han har startat. Är det inte så att ni ändå har ett ansvar för det som skrivs på Apixlat? Alltså, Sverigedemokraterna har inga band till Avpixlat. Att enskilda personer har tyckt att det är orimligt att det ska begränsas för att man inte kan få banklån att inte få föra fram alla åsikter, det får de stå för, det får de försvara. Problemet här är, i ledartexten exempelvis, så talar de om att det inte finns, att näthatet inte uppstår från ett tomrum, utan det finns en miljö kring det hela. Jag skulle vilja hävda att jo, till viss del så är det just tomrummet som har skapat det så kallade näthatet. I och med att vi har haft en väldigt snäv åsiktskorridor och där många helt enkelt, istället för att möta åsikter, så har man knuffat personer in till mer radikala grupper, in till de områden där de enda som tycks höra dem är de som för fram mer radikala och har våldsammare språk. Får jag komma tillbaka till Avpixlat? För att Kent Ekeroth var ju alltså Sverigedemokraternas justitieministerkandidat. Han registrerade 26 mars förra året Avpixlats varumärke hos Pant- och registreringsverket. Han sitter i SDs riksdagsgrupp. Och det här är alltså en sida som har angripit och hängt ut tjänstemän på LRF. De har hängt ut personer på ungdomsstyrelsen
nonsens att det har blivit polisanmälningar kopplat till det. De har hängt ut en lång rad minderåriga, bland annat SVTs Lucia, därför att hon inte var vit. Det var 4000, om vi ska prata kommentarer, 4000 nätkommentarer som låg om hennes hudfärg på den här sidan, som alltså drivs. Och här har också Aftonbladet då tagit fram mejl som visar att Kent Ekeroth är alltså också arbetsledare för den här sidan. Det här drivs alltså direkt från Sverigedemokraternas riksdagsgrupp. Så när jag pratar om nätmiljön runt Sverigedemokraterna, då är det inte längre än att liksom, dina kollegor i riksdagsgruppen är de som ligger bakom detta. Paula Bjerre. De mejl som du själv hänvisar till visar ju just att man inte har kontroll över den sidan. Att man inte på något sätt kan styra det arbetet. Och exempelvis den Lucia-artikeln, den fick ju väldigt hård kritik från de allra flesta företrädare som jag såg. Saken är den att ni kan inte prata bort att en ledamot i er riksdagsgrupp registrerar varumärket. Ni kan inte prata bort att de här personerna under väldigt, väldigt lång tid i praktiken haft en arbetsledande funktion, vilket de här mejlen visade. Och då blir liksom frågeställningen, vad gör ni åt det? Därför att jag tycker, och det här är jag väldigt tydlig med, allt hot är oacceptabelt, oavsett om det drabbar Sverigedemokraterna eller andra. Men Sverigedemokraterna har ett särskilt ansvar för sin svans. Låt höra då vad du tänker om det här, att Sverigedemokraterna måste göra någonting, ta ett ansvar. Ja, det jag menar är att alla, samtliga vi som har positioner i det offentliga utrymmet, det gäller oss politiker, det gäller er på Aftonbladet och andra journalister, har givetvis ett ansvar för hur vi för oss och vilka signaler vi sänder. Och alla har svansar, tyvärr. Jag önskar att så inte vore, men vi måste se till vad vi är även för föredömen. Även ni har svansar? Ja, jag kan inte stå här och förneka att det inte finns de som tror sig vara Sverigedemokrater, men jag ska det är säga inte när jag accepterat när jag på skriver något sätt. Det är inte accepterat på något sätt. Jag gissar att du kommer gå in här på det när du skriver om oss som möts av hat. Det finns som sagt svansar från flera olika håll. Jag möts av hat när journalister har försökt att granska vänsterextremister, så möts de också av hat. Vi har ett väldigt polariserat debattklimat överhuvudtaget idag, och där måste vi som faktiskt har maktpositioner som syns i offentligheten, som har en betydligt starkare position, se att vi är föredömen. Varför riktar du bara in det på Sverigedemokraterna? Därför att när jag skriver, och jag skriver inga snälla saker om moderater, jag skriver inga snälla saker om centerpartister, i värsta fall så får jag skäll av en pressekreterare. I värsta fall. När jag skriver om Sverigedemokraterna, jag bara nämner Sverigedemokraterna, då får jag enorma mängder mejl. Jag blir uthängd på de här hatsajterna. Jag får enormt, min Twitter spammas fullständigt av dem. Och det här är alla journalister med om som skriver om er. Och då är det så här, inrikesminister Anders Ygeman, han sa igår när de presenterade den här utredningen, så sa han att 40% av alla journalister idkar självcensur. De skriver inte om vissa ämnen. De ämnena, och det vet alla journalister, det är Sverigedemokraterna, det är islam, det är romer och så vidare. Därför att det här hatdreven, den här hatmaskinen går igång. Kort replik, hatmaskin går igång. Alltså det som jag sa tidigare, det finns från flera håll. Det gäller även när man granskar vänsterextrema exempelvis. Det gäller även när man granskar islamismen exempelvis. Det finns extremism i Sverige från flera olika håll. Men vi är väldigt tydliga från vår sida att det här är inte acceptabelt. Upptäcker vi att medlemmar hos oss står för hat, hot och våld, då är man inte välkommen hos oss, för då är man tack inte Sverigedemokrat. Tack båda två för att ni kom hit till Aktuellt och debatterade denna fråga. Anders.